Hej, här sitter jag och arbetar med nästa avsnitt av text-tv. So my name is Christiana Dova, Head of Sustainability at Fjällräven. Titta på vad som är ert egna unika innehåll. Är ni ett modemärke, då är era produkter och ett varumärke ert unika innehåll. Vi åkte egentligen runt och bara typ knackade på fabriksdörrar. Och så här kommer två tjejer från Sverige och de bara, okej, vilka är ni? Det är många aktörer i branschen som lanserar både second hand och uthyrning och reparation. Och det är ett jättedriv kring detta också när vi pratar. Jag lyssnar in med branschkollegor. Den här typen av taktil eller haptisk, som det ibland också heter, kommunikation och kläder då. Textilier som rör på sig. Det är samma sak att man liksom livesyr tillsammans. Det har ju spridit sig och kommit kanske lite mer från dataspelsvärlden. Som nu finns i hantverket också, och framförallt med den unga generationen. Den enkla tanken som leder till ett av kärnvärdena vi har på vägen bakom mig här, det är ju relaxed seriousness. För att få ut maxprestation ur oss själva då, som människor, så kan vi inte gå runt och spänna oss, utan vi behöver kunna slappna av och vara 100% oss själva. Covid-epidemin har utmanat deras mer globala värdekedjor, att de ser att vi skulle vilja ha en mer lokal ansats också då, så att vi inte sitter med liksom all risk långt borta, utan vi kan lösa lite saker hemma. Green hushing hade jag aldrig hört förut. Det vill säga att bolag kan bli så rädda för att bli utsatta, alltså bli anklagade för att ha greenwashing, att de liksom spelar ner sina initiativ och liksom inte alls kommunicerar det de gör. Men när man ska in i den nya världen också, så har du retail, online, alla de här olika spelarna är ju en intressant kombination, och med rätt nyckeltal kan du få till det, men det är en utmaning. Så vi kände så här att men nu ska vi sätta, vad är morgondagens typ av affärsmodell? Ja, du spelar in nu. Ja, okej, okay, sammanfattning. Ja, men vi tycker att det är ett trevligt sätt att tillgodogöra sig information på. Du kan titta på det precis när du vill. Och vi hoppas att det här ska bli en källa till både kunskap och inspiration. Mycket nöje!